Sådär då. Då är frågan. I en stickprovsundersökning av de som inte röstade fann man att 70% skulle ha röstat på parti A. Hur stort valdeltagande hade krävts för att parti A skulle vinna? Och Då tittar jag på antalet röster som parti A får. då Och kallar det för Y1. Det är då 230 miljoner som röstade eller som kunde rösta och 0,54. Det här talar om hur många som röstade. Och så sen 0,48. Talar du om att så här många röstade på parti A. Sedan om jag lägger till då ett antal röster för parti A då som inte röstade. Då var det så att 70 av de som inte röstade skulle jag rösta på parti A. Så om jag tar 0,70 multiplicerat med X. Där då X är antalet ytterligare som röstat i valet. Så om x stycken extra skulle ha röstat så skulle 70 av de rösterna tillfallit parti A. Och För parti B då så har jag y2 är lika med 230, 0,54. Det är så många som röstade och 0,52. Så här många röster på parti B och om det kommer några ytterligare röster så är det 30% alltså 0,3 gånger x. Så 30 av de rösterna skulle tillfalla parti B. Och Nu kan jag rita upp det här på grafritaren. Och så ser jag var någonstans skärningen mellan de här båda linjerna För där är då ju antalet röster som parti A och B får lika stort. Och Får då parti A en ytterligare röst där då. så kommer de att vinna eftersom att de får en större andel av rösterna. så Vi tar och tittar på fem här. Och så har jag slagit in dem här i räknedosan som Y1 och Y2. Jag trycker Shift och v-window och så ändrar X-läget från 2 till 20. Y-värdet ändrar ingenting utan jag väljer Draw. Och sen trycker jag Shift shift Zoom, Auto. Och då får jag skärningspunkten där. Jag väljer att titta den. Och Då får jag att x är lika med 12,42. Så om 12,42 miljoner ytterligare hade gått och röstat. Då skulle parti A vara lika stora som parti B. Sådär. Och Då skulle parti A här då vinna. Så frågan är då andel som röstat. då. Hur stor är den? Ja, jag hade ju från början hade jag ju 230 miljoner och 54 procent av dem röstade. Så det där är antalet som röstade. Och så lägger jag till de här 12,42 miljonerna. Och så delar jag med antalet som är röstberättigade som är 230 miljoner. Och så går vi och räknar det där. Och då får jag det. Jag har redan räknat ut en gång. Vi kan räkna ut igen. 230 gånger 0,54 adderat med 12,42 delat med 230. Det blir 0,594. Alltså då 59,4 Så om valdeltagandet hade varit 59,4 då hade A vunnit. Så svar. Det hade krävts ett valdeltagande på 59,4% procent för att Parti A skulle vinna